Mitt i allt matlådekontent kände jag bara att nu måste vi festa till det lite. Så dagens lilla drinksnacks är en tonfisktartar på krispigt stekt bröd. Och det gör jag genom att smöra brödet och sen fritera det i neutral olja. Det kan vara lite svårare att mäta tempen när man friterar i så lite olja. Så ett trick är att sticka ner en träslev och när det bubblar runt om den, då är det lagom varmt. Det här går ganska snabbt att steka och sen lyfter jag upp brödet på ett galler där de får ligga och svalna en stund. Sen blandar jag ihop tartaren av tärnad tonfisk, schalottenlök och lite finskuren grön chili. För att det ska fördelas jämnt mosar jag ihop juice och korsu och min hemmagjorda kewpie mayo på sidan innan jag sen blandar ihop alltihopa. Jag kryddar också med salt och svartpeppar. Så här långt kan man faktiskt förbereda en liten stund innan. Och sen när det är dags att servera lägger man upp tartaren och toppar med någonting fint. Jag hade bara på lite strimlade sesamkryddade noriblad.